God morgon. Idag är det 8 april 2017. Så mina tankar och mitt hjärta går till alla de drabbade, anhöriga och till de som gick bort igår. Jag blir så frustrerad, förbannad och ledsen och jag vet inte, det är så mycket känslor här inne som... Jag var inte själv inne i stan, men jag har ändå varit ute i trafiken och jag har känt av det här känslomässigt väldigt, väldigt mycket. Och först när jag såg den första nyheten så förstod jag inte att bilen hade kört så långt. Utan jag trodde den hade, för precis bredvid Åhlén så ligger det en liten tvärgata. Och jag trodde att lastbilen hade blivit kapad där och sen typ kört in i huset. Men sen insåg jag att... Eller jag förstod inte varför de visade bilder så här jättehögt uppifrån Drottninggatan när det hade hänt vid Åhléns. Men sen förstod jag att den har ju kört 500-600 meter. Plus att jag sen fick se en film och där bilen bara... Alltså... Sen kollade jag på nyheterna från 6 på kvällen till 3 på natten. Jag är inte så intresserad av vem det var som gjorde det här, utan för att jag ska kunna bearbeta att den största gågatan i Stockholm har varit kaos under några minuter och folk har dött och flygit och en hund dog också. Gud, det här är jobbigt. Men för att jag med min högkänsliga hjärna ska kunna bearbeta det här så har jag behövt se så jäkla mycket nyheter för att jag vill försöka förstå händelseförloppet. Och det är det jag menar, jag bryr mig inte så mycket om vem som ligger bakom det, utan det är helt sjukt oavsett vem det är som har gjort det här. Men jag vill försöka förstå vad det är som har hänt. Så nu känns det som att jag ändå har fått någon... Efter att ha tittat på tv så jäkla mycket, att jag har fått någon bild över, okej, vad är det som har hänt? Alltså det är så sjukt. Det är så sjukt. Hur vi människor kan vara så olika i våran mentalitet att vi vill preja ner människor på ett sånt vis. Det är mycket så här känslor och tankar som går i huvudet och ibland kan det vara jobbigt fast ändå inte, men att jag bara ska ta in så jäkla mycket i den här kroppen och det här huvudet och känna så jävla mycket saker. Alltså det är helt sjukt, vad är det här för jäkla värld liksom? Och igår kväll så när jag satt och tittade på allting så gick jag in på Instagram och så fick jag se en bild på den hund som gick bort också. Och det gjorde sjukt ont att se den hunden där. För vad... Alltså jag blir så arg. Alltså alla de människor som gick där, liksom, helt oskyldiga människor som sekunderna sedan flyger för att någon Gud, jag kan inte ens prata. För att en jäkla människa bara prejer. Och en helt oskyldig hund som försöker
leva i en värld med oss människor. Ja. Jag är fortfarande typ lite chockad och sådär. Och jag blir rädd. Ja, jag ville bara typ reflektera lite över att hur mycket jag behöver ta in för att bearbeta och ja. Man ska tillåta sig att känna. Tryck inte undan känslorna utan känn dem. Känn igenom det liksom. Och jag har ett ganska stort behov att få berätta liksom mina upplevelser. Men det här är som sagt bara utifrån mig som person. Alla har vi ju olika taktiker för att kunna tackla en grej. Men jag är en sån person som behöver få mycket information för att kunna analysera och bygga upp händelseförloppet typ. För att sen kanske kunna förstå kommer jag väl aldrig göra, men sen kunna gå vidare. Usch. Men just det, en sak till. Det finaste igår var ju ändå att hela Stockholm öppnade upp sina hem. Och alltså det var så fint på alla sociala medier. Men skriv gärna era tankar här nere, så jag vill jättegärna ta del av hur ni andra tacklar det och tänker och sådär. Och ta hand om varandra. Vi ses i nästa video. Hej då. Vi fixar det här tillsammans.